Kemudian Benji. Questa match può mattarsi è un match del meriti è la Victor Stevander for Fight Club Stockholm in rött och till Claes Berglund från Skellefteå kickboxningsklubb i blått. Nästa match alltså på matta C, match nummer 10. Viktor Stevander i rött, Claes Berglund i blått. Tommy Grena och vi är till matta. Nästa match på matta A är match nummer 10. Där Martin Salin från Rönningesalen Kampsportsklubb möter Adam Örgun från Stockholm Muay Thai. Nästa match alltså, matta A, match nummer 10. Martin Salin i rött och Adam Örgun i blått. Nästa match på matta B är match nummer 10. Där Andreas Sveström från Bova MMA möter Sebastian Karlsson från Västerås Fight Club. Nästa match alltså på matta B, match nummer 10. Andreas Sveström i rött och Sebastian Karlsson i blått. Gör er redo. David!